Om man kör Open Mapper så gör vi så här att då skapar vi en ny karta. Vi tar istället Load Symbolset från File. Tidsdel vill vi köra också. Create. Så letar jag reda på min mallkarta som jag hade. Där. Öppna. OCAD support i Mapper är experimentell, säger den. Vi kör vidare ändå. Och så har du den färdig här. Och du har rätt extra symboler. Sen är det viktigt att gå in på Map. Georeferencing. Och ta och lägga in den här som sfera från 99 TM. Och här är det inte så enkelt att välja den här. Men då vet jag att den har nummer 3006. Så nu är den georefad i rätt system, sfera F99TM. Så har vi en karta i Open Mapper att börja importera dina saker i, eller börja rita i.